måste ta det in botten och sen bara förbyggna. Kom igen, en gång till. Was war das du gehabt? Ja, krieg mal geblutzt. Ja. Da muss ich einfach einen Kurs schlagen. Extra einfach einen Kurs, dann rückst du. Ja? Und eben ist dann in jedem der Boden. Ich sag, wenn ich keinen Kurs schaffe, frage. Ge väl upp en vinst snabbt. Okej, jobba nu då när jag närmare. Nej, jag inte upp, jobba där! Nu, nej, backa inte där, in! Blockera mig inte. Jag vill inte ha frågor när du vill sitta. Ja, bra. Jobba där, jobba där.
C'est là-bas. Vous êtes Ramos. Vous êtes Ramos.